Hej hörni och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har ju fastnat i mitt vloggträsk. Och jag tyckte det var sjukt kul, men det var så länge sedan jag gjorde en vanlig video och vi kör igång helt enkelt. Nej, men ni vet ju att jag tycker om att göra, visa elektroniska produkter live. För att jag tycker det ger en så pass ärlig bild av hur den faktiskt fungerar och med ansiktsuttryck och vad man tycker. Så att jag har fått väldigt mycket förfrågningar och om att göra en video med den här. Nu är det en rosett i vägen. Men det handlar om den här straightening brushen från Daphne. Det här är alltså en, vad ska man säga, en plattångsborste, för att prata i folkmun. Den här borsten ska alltså platta ut ditt hår väldigt lätt, simpelt och på ett roligare sätt än en vanlig plattång. Så vi plockar väl upp den här. Varför flyger det alltid saker när man ska öppna saker? Kan du förklara det för mig? Så här ser den ut. Den är lila, tycker jag var lite snajsigt. Jag tror det bara är att koppla i den bara. Jag har ingen som helst aning om den blir uppvärmd direkt eller hur den fungerar. Men det finns en knapp här, så jag trycker väl på den. Och logiskt sett så är det väl att den är klar när den här lampan slutar lysa. Igår så tränade jag och sen så kom jag hem och duschade och bara så här fönade håret utan nedelborste och rumborste som jag brukar alltid göra. För jag tänkte faktiskt, jag planerade igår att jag skulle spela in den här videon. Så jag har bara fönat det. Och sen gick jag och la mig och sen ser det ut så här. Hi hi. Nu är ju inte det så lockigt, men spelar roll. Alltså om jag hade väl haft rakt så hade jag använt plattången. Så det är väl perfekt att se hur den fungerar liksom. Vi borstar igenom det här då och ser hur den fungerar. Och som jag alltid gör så delar jag alltid upp håret, oavsett om jag lockar eller om jag plattar eller vad det nu är. Jag tänkte faktiskt att jag skulle göra en video om hur jag plattar håret. Alltså det är ju inte värsta så här rocket science, men det är faktiskt, det finns ganska mycket tips och tricks på hur man faktiskt, alltså hur man plattar håret för att hållbarheten ska bli bäst liksom. Eller ska bli bra. Ja, alltså vad jag fattar det som så är det väl bara att köra igång. Ja, det blir ju rakt. Ja, men titta! Alltså det här vart ju, det här är ju bra liksom. Mitt hår är så vet ni, jag testade ett nytt shampoo och balsam igår. Alltså mitt hår är så lent. Jag måste tipsa er om det i bloggen, för att det är därför det inte blir något så här. Det blir inget, alltså det bara glider, för mitt hår är så lent och det är inte så mycket motstånd. Så jag tror, alltså ju lockigare och burrigare hår du har, desto bättre tror jag att det fungerar. För det jag gillar med plattång, det är att du liksom, håret blir tajt, måste jag säga. Så håret liksom, du får motstånd av plattorna som går ihop med en plattång. Så du får med varenda litet hårstrå i en plattång, för du liksom squeezar ihop håret. Den här blir lite så här, aha. Jag vet inte hur jag ska hålla, det blir nästan så att jag får hålla här för att kunna straighta ut håret så att den ska kunna jobba. Förstår ni vad jag menar? Jag har ju sett att vissa bara tar hela partiet håret och kör, och då kanske man får mer motstånd. Men med tanke på att jag har hairtalk och fästen i håret, så måste ju jag vara noga med att inte den kommer på fästena liksom. Vi provar att ta mer hår. Det blir rakt. Det blir jättefint. Men jag känner att, jag vet inte, jag skulle väl ha haft lite mer motstånd. Kan ju vara för att mitt eget hår är så lent nu, men det blir att jag får, alltså du vet, rycka så här för att den ska kunna jobba.
om ni har testat, om, alltså ni som har jättelockiga hår, om ni har testat den här hemma, kan inte ni skriva till mig vad ni tycker då, om den funkar liksom bättre på hår som är lockigare liksom. Det blir lite lättare, ni ser, det blir väldigt, väldigt glansigt. Jag vet inte om ni ser det i kameran, men det blir väldigt glansigt. Och det tycker vi om. Men det blir det ju med vanlig platong också. Om ni kollar så här, så känns det som att, du vet, här kommer håret i, sen måste jag in med det för att det ska komma åt i plattorna. Det var ju lite trixigt när man har extensions då, hörni. För du kan inte köra ner den i botten så kanske som man skulle vilja göra. Här fram kan jag göra det. Ja, hörni, då har jag borstat klart. Alltså det är så varmt. Alltså man ser... det är så varmt, jag har världens tjock tröja på mig och sen så är värmen med den här. Stänger av den. Okej. Okay. Så här känner jag. Håret blev rakt, väldigt glansigt. Jag vet inte om det har att göra med att mitt hår reagerade så bra på den nya shampoo som jag testat. Jag kommer att visa er det i ett inlägg. Men jag tycker så här att håret blev rakt, som själva tanken med produkten är. Det är väldigt lätt, det är bara att dra igenom. Och jag tror att ju värre, alltså ju mer friskt och ju mer lockigt du har, desto bättre kommer det att fungera. Och ja, det, alltså jag tycker att det här är en jättebra produkt. Jag brukar alltid tänka så här: vad är syftet med produkten? Jo, att det ska vara enkelt och att det håret ska bli rakt. Och det blir ju verkligen det. Sen så vet jag, när jag har kollat runt lite om den här produkten, att för 1500 eller typ 1500-1600 kronor för en borste anser många är dyrt. Jag kan på ett sätt hålla med om det, men om man kollar på till exempel GOD:s platthänger så ligger de på typ över 2000 kronor, 2200-2300 och sånt där. Och det tycker jag personligen är alltså de bästa platthängerna på marknaden liksom. Och då nästan för halva priset, eller ja, ungefär, för en borste som egentligen fungerar på samma sätt. Men det blir lite roligare och jag tror att det faktiskt blir lite, lite enklare. Och sen så får den, jag tycker att håret blir blandning av en plattång och en rundborstföning. Håret blir lite luftigare, då blir ju det automatiskt lite mer naturligt. Så jag hissar den här produkten. Jag tycker faktiskt att den fungerade jättebra. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och till nästa gång vi ses så får ni ha det så jättebra. Puss och kram, hejdå!